Då står vi här med Patrik Ekvall, en av våra spelare i FC Samp. Och vi ska kolla lite på dig, Patrik, hur du känner inför säsongen i år. Vad tror du? Det ska bli väldigt spännande och väldigt roligt. Det är ju en hel del nya ansikten, eller i stort sett alla är ju nya ansikten för mig. Men det ser bra ut, i varje fall på den här lilla värmningen vi har inför den här träningsmatchen. Det behöver inte betyda någonting, men det ser bättre ut än förra året. Styrelsen har gjort ett extremt bra jobb. Jag vill gärna berömma styrelsen för detta oerhört gedigna arbete under fönstersöppet. Det låter bra. Hur ser dina personliga målsättningar ut i år? Jag spelar så många matcher som möjligt. Det vill säga fler än tidigare säsonger. Och kommer upp på 4-5 matcher så har jag nog slagit det kort. Jag har inte alltid jag kan vara med och så när matcherna spelas. Det är lite trist, men det är lika roligt varje gång. Det är bästa motionen som finns. Och inget målsättning att göra? Nej, så målsättningen är att snitta 2 tunnlar per match. Okej, ja, men det är bra. Ja. Det är bra. Det är alltid en bra målsättning. Ja, men det är bra. Och sista frågan, hur kommer det sig att du vill spela med FC Samp när det är många andra klubbar som rycker iväg? Nej, men jag har ju bäst betalt här, så att det svaret är enkelt. Jag ska vara ärlig med dig. Det här får jag bäst cash och därför har jag valt det här laget. Tack, Patrik. Tack.